Hej, mitt namn är Hjalmar Gren, jag är 26 år, är historienörd, väldigt historieintresserad. Särskilt med fokus på lokalhistoria här i Sjuhäradsbygden, med mig då. Och jag har en liten blogg där jag lägger upp gör historiska nedslag på olika platser. Det kan vara gamla fornlämningar eller gravhögar från järnåldern, domarringar, liknande saker. Det kan vara sånt som kretsar kring industrihistoria. Vi kommer in på 1800-talet, 1900-talet och diverse. YouTube är ett nytt forum för mig, men jag tänker mig att jag också här kan lägga upp en del av de guidningar som jag nu håller virtuellt på grund av rådande situation. Jag tar gärna emot tips och tricks längs vägen om det är någonting ni är extra intresserade av eller vill veta mer om. Tack för mig.